Hej och välkommen till den andra delen i den här skärskursen där vi ska bygga spelet Havet är djupt. Till att börja med så ska vi ta och ladda in en dykare som ska simma längs havets botten och lära oss att styra den med piltangenterna. När man börjar med ett scratchprojekt så kommer ju alltid katten Scratch inladdad från början. Men i det här spelet ska vi inte använda katten så vi behöver ta bort den sprite. Och då kan man antingen högerklicka med sin mus på spriten här i spritelistan. Eller om man inte får det att funka så kan man hålla ner kontrolltangenten på tangentbordet och klicka med den vanliga musknappen. Då får man upp en liten meny och då väljer man radera. Så har vi ett alldeles tomt projekt. Nu ska vi ta och ladda in en sprite och det gör vi genom att trycka på den lilla blå katten här nere. Välj en sprite och sen förstoringsglaset. Och då kommer listan upp med alla spriter som följer med i Scratch. Och jag tänkte vi skulle använda en dykare. Ska vi se var han tog vägen någonstans. Där är han, Diver 2. Den här dykaren är ganska lagom stor och jag tänkte att han skulle få simma längs havets botten här nere. Och så ska han göra det genom att vi trycker på pil vänster och pil höger på tangentbordet. Men först har vi att ladda in en bakgrund så att vi ser var han är någonstans. Under scenen så trycker jag på den blå bilden och på förstoringsglaset. Och så letar jag upp en bakgrund som heter Underwater 2. Så där, nu ser det väl ut som att han är på havets botten och simmar. När vi lärde oss om koordinatsystem så lärde vi oss att det finns möjligheten att flytta en sprite genom att ändra dess x-värde. X-värdet är det som flyttar i sidled på koordinatsystemet. Och det ska vi göra nu. Vi ska göra så att när man trycker på vänster piltangenten så flyttar sig dykaren till vänster. Och så tvärtom för höger piltangenten. Så det första vi behöver då det är att dykaren behöver en händelse. Så vi tar en grön flagga. Och så tar vi en för alltid loop. Och nu ska vi börja med att känna av om vänstertangenten, alltså vänsterpilen, är nedtryckt. Då behöver vi ett villkor. Om. Då. Och just att känna av ligger under de här känna av-kategorin här till vänster, den blå kategorin. Och då finns det ett block här som heter tangent mellanslag nedtryckt. Passar bra här i diamantformade hålet. Men vi trycker på mellanslag och väljer istället vänsterpil. Sådär. En loop som körs och om tangent vänsterpil är nedtryckt, då ska vi ändra x-värdet. Så vi går till rörelse och så tar vi ändra x. Och eftersom vi ska röra oss till vänster på x-koordinaten så måste vi minska x-värdet. Så vi tar och ändrar x med, vi tar och testar med -3. Ska vi ta och testa det här spelet en gång. Jag kör upp det i fullskärm och så trycker vi på grön flagga och så trycker jag på vänster pil på tangentbordet och ser att ja, det känns ganska lagom. Man rör sig ungefär lagom långt bort. Däremot så ville vi att han skulle simma inte baklänges utan framlänges så dykaren måste ju vända på sig först. Jag stoppar spelet och så använder jag under rörelse peka i riktning och drar in det precis ovanför ändra x. Och då ser ni att här kan man ju ange ett tal och 90 är rakt till höger men om man klickar på den då får man upp en liten visare som visar hela varvet runt här. Och då ser vi att den pekar just nu till höger. Men då tar tag i den och drar den till rakt till vänster. Då står det -90 där istället. Så jag flyttar ut dykaren i mitten. Och så testar vi spelet igen och ser vad som händer när jag trycker på vänster. Så där. Han simmar och har vänt på sig. Men han har också vänt sig upp och ner så vi stoppar. Och så tar jag och ändrar rotationsstilen. Så sätt rotationsstil vänster, höger och den lägger jag direkt under den gröna flaggan här uppe för den behöver vi bara köra en gång. Nu testar vi en gång till. Jag lägger dykaren i mitten och så trycker jag på knappen och han vänder sig rätt. Nu ser det bra ut. Nu behöver jag göra precis samma sak fast för höger tangenten. Och då skulle man kunna dra in alla blocken på nytt. Men man kan också, precis som de flesta programmerare gör, kopiera och klistra in kod för att göra någonting som är likadant. Och då ställer man sig på det översta blocket man vill ha med sig. Och i det här fallet är det då om. Och så högerklickar jag. Eller om man inte har en högermusknapp så trycker man på kontroll på tangentbordet. Och så klickar man. Och då får man upp den här menyn och då väljer jag kopiera. Och då ser ni att jag får upp en hel kopia av hela villkoret med alla saker i. Och så gäller det bara att släppa den på rätt ställe. Och här gäller det att ha tungan lite rätt i mun. För nu ska vi släppa den inuti den här för alltid-loopen. Men absolut inte inuti det andra villkoret. Den ska vara där. Så de här två omblocken ska ligga i samma nivå. Sen behöver jag ändra vänsterpil till högerpil.
Jag behöver ändra riktning från vänster till höger. Och så sist av allt då så behöver jag ändra x så att man inte längre går minus 3 utan plus 3. Nu ska vi ta och testa spelet och då ska vi se att man kan simma både till vänster och till höger. Höger och vänster. Och precis som när vi väljer gå vanligtvis så finns det gränser så att dykaren kan inte röra sig utanför scenens kanter. Så när man kommer hela vägen bort så är det stopp. Det är jättepraktiskt. Så nu har vi byggt funktioner för att med piltangenterna styra den här dykaren på havets botten genom att bara ändra x-värdet på den här spriten. Nästa steg är att vi ska använda kloner för att låta sjöstjärnor dyka upp som dykaren ska fånga. Men det tar vi i nästa del, så häng med lite.